God morgon från Vietnam. Jag är fortfarande i Monet. Och i denna videon så ska vi spendera våra 1000 kronor. Den här underbara serien som jag har gjort i några länder innan. Men nu är det Vietnams tur att sätta sprätt på de svenska kronorna i Vietnam. Och vad får vi för 1000 kronor i Vietnam egentligen? Det vet inte jag riktigt än. Men det ska vi undersöka i denna videon. Så vi börjar med vandrarhemmet som jag bor på. Där betalar jag ungefär 30 kronor. Så jag har bott här i 2 nätter. Men jag börjar räkna från... Jag räknar bara en natt här. För jag har inte filmat så mycket i den här videon på den här vandrarhemmet. Så det får bara bli en natt. Och då har vi alltså 970 kronor kvar efter det. Så häng med på en spendera-vlogg i Vietnam. Välkomna! Så då har jag faktiskt tagit mig från Monet till något som heter Dalat. Och ja, ni har ju sett att jag har spenderat lite pengar på en buss som kostar 100 kronor. Och en baguette som kostar 11 kronor. Men nu har vi kommit till det viktigaste av allt. Mitt hotellrum kan man säga. Som jag betalar 65 kronor för. Kolla, oh, jag har loftsäng typ. Så, det här får man i Dalat för om man spenderar 65 kronor. Så då har vi ju spenderat i den här vloggen hittills. 206 kronor har jag räknat till. Då har vi ungefär 800 kronor kvar att spendera. Det är ganska mycket. Men ja... Så mot nästa spendera saker, det blir ju, ni vet vad, det blir ju mat såklart, mat. Så häng med till maten, se vad vi kan hitta för gott i. Dalat, okej. What beer is that? Is it the blonde?
Men jag har ju precis gjort en rollercoaster. Och den kostar 100 kronor ungefär. Och sen har vi köpt några öl också. Jag har köpt en grab taxi. Så jag har ungefär spenderat hittills i vloggen. Jag har spenderat 420 kronor ungefär. Så vi har 600 spänn kvar att spendera i den här vloggen. Så det är ju en del kvar alltså. Men vi fortsätter att spendera pengar. Och upplever saker såklart. Nu är vi i ett vattenfall här. Så ja, den nästa utgift så att säga. Hello, can I have number 17? I'd love a bottle of water. Ja, då har man spenderat 26 kronor till. Det börjar närma sig 500-ringen snart eller vad. Lite iced tea, det sitter aldrig fel. Det var det roliga slutet. Det var faktiskt jävligt roligt. Jävligt sköj och väldigt rolig grej att de har till vattenfallet. För det är ju att man kör den här, vad det nu heter, till vattenfallen. Så går man runt där och kollar på lite vattenfall. Och ja, det var riktigt, jag tyckte det var väldigt roligt. Alpine coaster. Men jag tyckte det var kul. Det var faktiskt prisvärt. Kostade faktiskt bara 100, typ drygt 100 kronor. Och om ni ser... Det kostar lika mycket som de två ölen jag drack igår på det här fina, jag drack i finöl igår i denna videon. För vad kostar det? Det kostar också typ 100 spänn. Det här kostar kanske 110 kronor. Så det är ju som sagt, vad ska man lägga sina pengar på när man reser? Ska man lägga på aktiviteter? Ska man lägga på mat? Ska man lägga på boendet? Eller ska man lägga på öl? Det är ju en väldigt bra fråga. Men nu ska vi faktiskt lägga pengar på mat igen. Någon mat ska vi hitta här i Dalat, där vi. Dalat! Ja, vad tror ni blir för mat? Det får vi ju se. Sen så kommer jag ju åka ikväll. Så jag har köpt en bussbiljett. Och den bussbiljetten kostar 200. Ungefär. Ja, 206 kronor tror jag om jag räknar ut det i dagens... kurs. Och då har vi ungefär 260 kronor kvar att spendera utöver den här bussbiljetten. Den här bussresan, det är nattbuss faktiskt till Hoi An. Så Hoi An, förhoppningsvis så kommer vi sluta vloggen i Hoi An. Men det beror på vad jag gör nu. Annars så slutar vi på bussen, så mycket vet jag. Vi har ju pengarna till bussen, den biljetten har vi köpt redan. Men vi fortsätter. Och som sagt, nu är det mat. Ska vi hitta något gött att äta?
Yes. Då har man fått i sig en lunch. Och man har kommit in i något som heter The Crazy House. Och lunchen var inte så farlig. Den kostade väl typ 70-80 kronor kanske. Och inträdetid kostade typ 35 spänn. Så det tickar på. Men den här bussbiljetten så är jag typ uppe i... Här fan uppe i 830 spänn tror jag. Så det är typ 170 spänn kvar. Tills jag inte har några pengar kvar. Ja. Så vi får se vad vi gör med de sista 170 kronorna. Nu är vi i Crazy House här i Dalat. Ja. Det är bra. Man är lite crazy, ja. Ja, men vi fortsätter. Klockan är typ 3 snart. Så snart ska jag åka buss. Klockan 4 ska de hämta mig. Ja. Jag är på busstationen och köper en ice tea. Eller matcha tea. Matcha. För 16 spänn. Och det är det. Bussen är inte längre bort jag tar. Om en halvtimme, 40 minuter. Så jag grundar bussfärden med en ice tea. Men den här bussresan kommer att bli spännande. 13 timmar. I den här bussen där borta. Jag ska visa det närmare såklart när jag går i. Men det här var god. Skål på den. Ja, hej igen. Hallå. No, we haven't done it before. I just realized. Ja, då kom vi på bussen här, varsågod. Det var väldigt mycket nice för den bussen, om ni såg tidigare i videon. Första bussen jag tog, jag var lite rädd för att det skulle bli likadant här. Men den här bussen är riktigt nice faktiskt. Det måste jag säga, riktigt nice. Ja, så det blir mitt hem de närmaste 13 timmarna. Och sen har jag typ 150 spänn att spendera van i den här gången. Så det ska vara det. En frukost, lyxfrukost kanske. Häng med.
200 for total? Yes. Yes. And we change for you 300. Yes. Thank you. Thank you. Have a nice day. Bye. Hallå, då har jag spenderat mina 1000 kronor. Och som sagt, jag avslutar ju med en lyxfrulle. På 86 kronor fick jag 2 koppar grönt te, 1 liten vatten och 1 stor tallrik musli och frukt. Ja, och jag har spenderat totalt 1032 kronor har jag räknat ut i den här vloggen. Så jag gick lite över min budget, så att säga, 32 kronor. Men skulle jag bara köpt 1 kopp te och inget vatten, då skulle det bli exakt 1000 kronor. Men, ja, det är vad man får för våra svenska pengar i Vietnam. Man har ju också fått, som ni såg, det är lite skymt av, så fick jag ju vandrarhemmet här i staden Hoi An också. Det betalar jag 70-80 kronor för också. Så jag har fått typ 3 nätter vandrarhem, 2 bussar, 1 nattbuss utav dem. Massa mat, lite aktiviteter. Ja, så 3 dagar ungefär håller 1000 kronor, skulle jag väl säga. Om man äter, gör ganska hyfsat billiga aktiviteter. För det finns sjukt mycket att göra i Vietnam, ska ni veta. Så det är bara ett litet dagsplock. Det kommer att bli väldigt mycket dyrare här ju längre upp jag kommer. För det känns att man måste göra mycket turer och sånt. För att, ja, under. Det känns som det är mycket turer man ska göra. Och det kostar ju. Det kostar. Men eller vad, det, ja, så sammanfattningsvis. Det här är vad man får för våra svenska pengar i Vietnam. Hittills. Ja, 1000 kronor på 3 dagar ungefär. Ja. Ja, vad ska vi säga? Vi säger väl tack för att ni har tittat. Och så nu vet vi ungefär vad vi får för våra svenska pengar i Vietnam. Till nästa gång. Nästa gång så är vi nog i... Vi är fortfarande här. Hoi An. Men vad vi gör, det är svårt att veta just nu. Jag har kollat lite turer. Det kanske blir lite mat igen. Kanske blir en liten cykla på landsbygden. Eller något liknande. Men, till nästa gång så får ni ha det bra. Och glöm inte att spendera pengar. Och så ses vi någonstans i...